Över 20 stycken personer har dödats i skolskjutningen i USA. Och nu har bilder börjat publiceras på offren. Det här är Ameri som bara blev 10 år. Här ser ni bild på Usaya, 8 år, och Javier som blev ihjälskjuten på sin skola bara 10 år gammal. Även en lärare, Eva Mireles, föll offer för skytten. Ja, sorgen och förtvivlan är naturligtvis stor, och vi ska gå till vår reporter Emily Svensson som befinner sig på plats i Texas. Emily, nu har fler och fler bilder börjat att publiceras på offren. Vad vet vi om dem? Vi vet att det här är barn i lågstadieålder som gick på den här skolan. 7-11 år är de bland offren framför allt, och också 2 lärare som du nämnde. Flera har jobbat i skolan under många år, över ett decennium. 44-åriga Eva bland annat, där finns uppgifter också om att hennes man ska ha varit polis och bland annat tränat med skolorna i området för hur man skulle agera vid en sån här eventuell skolskytt. Har vi fått mer information, Emily, om vad det var som egentligen hände? Ja, det vi vet är ju att det här startade mitt på dagen, 11:30 lokal tid, där en 18-årig gärningsman misstänks ha först skjutit sin farmor. Hon är just nu i kritiskt tillstånd men lever fortfarande enligt uppgifter. Sen ska han ha tagit sin bil och kraschat utanför skolan och hamnat i eldstrid med polisen. Han ska sen ändå ha tagit sig in på den här skolan i Uvalde, en liten stad nära mexikanska gränsen i Texas. Och där ska han gått från klassrum till klassrum och skjutit de här eleverna och lärarna tills dess att han sedan själv blev skjuten av polis efter att ha barrikaderat sig inne i en av skolbyggnaderna. Mm. Vad vet vi om den här 18-åriga mannen? Ja, vi vet att han heter Salvador Ramos. Det kommer allt mer uppgifter om vem han är. Han ska ha jobbat på en snabbmatskedja som heter Wendy's och beskrivs som lite egen. Han ska också kort innan den här skolskjutningen ha postat kryptiska meddelanden på Instagram, bilder på gevär, och ha taggat en bekant kvinna och sagt att jag har en hemlighet jag vill berätta för dig, och skrivit kryptiska meddelanden om en eventuell attack. Mm. Emily, det har ju pumpats ut bilder från den här händelsen. Man har sett bilder på hur föräldrar i panik springer emot skolan och försöker hitta sina barn. Hur har reaktionerna sett ut på plats? Vad säger man om det här? Fruktansvärda bilder, och det här har verkligen skakat om USA här under natten. Vi har haft reaktioner från personer inom båda partierna som reagerar med fasa över det som händer naturligtvis. Bland annat Bill Clinton, Barack Obama, Mitch McConnell inom Republikanerna. Men Demokraterna framförallt vill ju ge en känga till Republikanerna här och säger att det här är ert fel, det här beror på er vapenpolitik de senaste åren som har tillåtit att det har blivit så här. Medan många av Republikanerna kör klassiska talespunkter som att de ber för familjerna och deras tankar går ut till dem i denna stund, men det är inte tid för att prata politik. Vad händer nu då, Emily? Du är på plats i Texas. Vad ligger framöver så att säga? Nu kommer jag förflytta mig närmare den här skolan. Den ligger utanför San Antonio, en storstad i södra Texas. Och jag förmodar att fler föräldrar är skräckslagna över att få det där beskedet om vad som hänt med deras barn. Flera barn är ju fortfarande också på sjukhus och ska ha skadats i den här attacken. Och många är naturligtvis traumatiserade också efter att ha sett sina klasskamrater exempelvis så skjutas på det här sättet. Det var ju någonting president Biden också tog upp i det tal som han höll till nationen i natt. Att de har sett sina vänner bli skjutna som på ett slagfält. Så allt fler föräldrar kommer få de här tragiska beskeden. Vi kommer få fler uppgifter om vilka de här offren är och möjligtvis också om det finns något motiv
som den här gärningsmannen har haft för sig. För det vet vi ännu inte varför han gick in i den här skolan och började skjuta på det här sättet. Mm. Stort tack för den här rapporten, Emelie Svensson på plats. Alltså många frågetecken kvarstår och vi är på Aftonbladet kommer naturligtvis att förse er med senaste nytt, så håll er uppdaterade. Jag tackar så länge här ifrån studion och säger på återseende.